Hej och välkommen till ATL TV och vårt nyhetsprogram som från och med nu också kommer att finnas här på YouTube. Och det är inte bara nyhetsprogrammen som är ATL TV, utan vi lägger även ut videoreportage nästan varje vardag under veckan. Det handlar mycket om teknik i jord- och skogsbruket, men även om djurhållning, entreprenad och mycket annat kopplat till lantbruket. Och du hittar allt på vår sajt atl.nu/ATL TV. Men nu ska vi gå till veckans inslag. Från Halland kommer ett viltstängsel i trä som skyddar skogsplanteringar. Det unika är att naturen tar hand om stängslet när det inte längre behövs. Sektionerna i stängslet tillverkas i Fagered i Halland av det nystartade företaget Sitab. Hittills har främst obehandlad gran använts och tanken att det ska ruttna och falla samman när plantorna inte längre behöver skydd mot viltet. Vi bygger sektioner då som är 3,60 långa och 2,10 höga utav entonsbrädor. Och vi fäster bara i varje fästpunkt med en spik så vi kan stuka hela hängnet för att följa naturen och marken. Och sen fixerar vi det med en snedsträva då, så vi får det stabilt när den kommer på plats. Och sen monterar vi det i ett zigzagmontage, så varannan höger, varannan vänster ungefär, för att kryssa oss fram i terrängen och undvika hinder, stubbar och stenar. Hittills har man främst använt gran i tillverkning av stängslet. En av poängerna är ju att naturen ska ta tillbaka det när det har fyllt sitt syfte och skyddat nyplanteringarna. Och det kan ta 10-15 år. Så länge har ju inte stängslet gjorts, men tillverkarna har gjort vad de kan för att försäkra sig om livslängden. Det finns en markägare vi har varit i kontakt med som har testat det här liknande koncept för, jag tror det är 12 år sedan. Och hans dimensioner är ungefär som de vi har, och det står upp fortfarande utan några större åtgärder då. Och det är 12 år, så att det står säkert upp några år till. Kan man säga något om priset jämfört med ett vanligt stängsel? Just där vi är för dagen, där är vi väl oerhört konkurrenskraftiga mot ett traditionellt hängningssystem då. Men det är klart, det finns säkert platser som vårt koncept kanske är åt andra hållet också. Nu ska Volvos fjärrstyrda och eldrivna dumper HX02 testas i verkligheten. Planen är att 4 maskiner ska börja rulla på Ovako i Hofors i mars. På Lunds universitet utvecklas spånplattor från returträ med hjälp av naturliga bindemedel. Rapskaka är ett av dem som verkar fungera. Inom det kommunala återvinningsbolaget NSR i Helsingborg jobbar man för att mera trä ska återanvändas. Professor Mahmoud Hamid, nu kopplad till Campus Helsingborg vid Lunds universitet, har inom ett projekt på NSRs dotterbolag Vera Park tagit fram varianter på spånplattor där naturliga bindemedel, bland annat protein från raps, används. Och jag har tillverkat ungefär 15 varianter av spånplattor. Användas olika sorter av träavfall och olika naturliga bindemedel. Och vi har lyckats för att få innovativa varianter av spånplattor som uppfyller europeiska normer och som gäller till konstruktion, samtidigt till möbler också för inredning av huset. Jag är enda som har använt rapskaka på ett naturligt sätt som bindemedel för att tillverka spånplattor. Nu har man ansökt om pengar för att optimera systemet med naturliga proteiner som bindemedel tillsammans med tyska forskare. Och Mahmoud Hamid tror att det i förlängningen kan innebära ett högre värde på rapskakan. Ja, naturligtvis. Jag tänker på att bunda sälja en kilo rapskaka med 2 kronor. När man kommer för att använda det som råvaror för att skapa nytt bindemedelssystemet, i så fall man ökar det värde av rapskaka. Nu ska vi till Danmark och titta på en robot som både kan så och rensa ogräs. Och roboten går redan i arbete på flera gårdar. FarmDroid är ett danskt robotkoncept som redan har sålts i över 10 exemplar. Roboten kan både så och ogräs bekämpa såväl foder som sockerbetor och raps.
Under sin färd hittar den rätt i landskapet med hjälp av GPS. Hastigheten är så låg att den kan drivas med enbart solceller och ett litet batteri. I vissa grödor kan återbetalningstiden bli så låg som ett år i Danmark. När SSAB i Oxelösund ska minska sina koldioxidutsläpp är mer el en förutsättning. Men markägare längs den planerade luftledningen är oroliga. SSAB i Oxelösund ska få en ny elektrisk ljusbågsugn. Det innebär att en ny högspänningsledning av allt att döma kommer att gå tvärs över Ändebols gård. Något som oroar Katarina och Magnus Molitor rejält. De och många andra markägare har nu tagit upp kampen mot SSAB och Vattenfalls planer. Stolparna som de planerar är ju gigantiskt höga. Det är det största planerade bygget som Vattenfall har planerat att åta sig. Kunderna kommer att tycka att det är fult. Vi kommer att tycka att det är fult, men vi har ju kanske uppåt 8-9000 kunder per år här som kommer hit för att titta på ostörd natur och titta på ett litet lantbruk med helt fungerande verksamhet. Sen är vi oroliga också för okända effekter av ledningen av magnetiska och elektriska fält. Vi vill inte beskylla för att ha foliehattar eller så, men det är ju svårt att få ett bra svar på hur mycket en sån här ledning påverkar människor och djur. Vi försöker fråga Svenska kraftnät och sådana instanser som borde veta, men det är, ja, man ska ta kontakt med dem för att dra innan man drar elledningar eller Nej, har vi fått veta att de vill ge råd stängsel till hur vi ska sköta våra elstängsel. Vi jobbar tillsammans längs den här sträckningen nu som är en ungefär 7 mil lång. De som är markägare eller fastighetsägare, sakägarna. Vi säger att den måste grävas ner. Vi är helt emot att det ska bli en luftledning här i vårt landskap. Tack så mycket för att du har kollat på veckans ATL-TV. Och vårt nyhetsprogram kommer att lägga ut här varje vecka. Och om du vill se inslagen i sin helhet så finns de på vår sajt atl.nu/ATL-TV. Och de finns även här i beskrivningen nedan. Och om du vill vara först med att se inslag från ATL-TV så kan du trycka på prenumerera och den lilla klockan som kommer upp i sidan. Där så kan du slå på notiser så vet du alltid att du kan se det vi lägger ut här på YouTube. Tack för att du har kollat!